Titta farsan, studsboll. Ja, men den kastar du inte här inne, Hector. Nej. Nej! Nej, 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 nej. Vad sysslar ni med? Varför är min vas trasig? Nej, det var inte jag. Du, Hector kastade en studsboll. Var det du, Hector? Nej, det var farsan som kastade. Ja, det var du då. Nej, det var Hector. Han ljuger. Farsan ljuger. Farsan kastar. Ja, det är klart han ljuger. Kan du gå och köpa en ny vas? Ja. Inte kasta inomhus, farsan.